Scener är precis som man skulle kunna tänka sig. En scen är en ny yta i Unity där man kan lägga till nya saker helt enkelt. Jag vill göra lite grann som har med scener att göra i projektet och det jag vill göra är två saker. Först vill jag att man ska kunna starta om spelet och det där har med hantering av scener att göra faktiskt för starta om en scen innebär att du helt enkelt laddar scenen på nytt och sen så vill jag göra en grej till med scener nämligen att jag vill kunna när man, när man har dött ska man få valet att hoppa till en scen också med lite olika takt till saker och ting och sen ska man kunna hoppa tillbaka till den vanliga scenen. Så nu kör vi igång och eh, gör det här med scener i Unity. Jag tänker mig att eh, det första vi vill göra är att se till att eh, när vi har dött ska vi kunna starta spelet igen. Det där låter som någonting vi gör i vår Player Controller. Vi behöver ta reda på när vi har dött. Jajamensan, vi har en funktion som heter Set Wintext. Den här funktionen Set Wintext anropas när vi har plockat upp alla grejer. Så när vi skriver ut här så skriver vi ut grattis du tog alla på sig och så lång tid. Jag vill ta och skriva lite mer i den här texten. Jag vill ju att man ska kunna trycka på R säger vi för att kunna köra igen. Så jag tar och fyller på lite grann. Wintext. Och nu vill jag lägga till en rad. Jag har redan en Wintext. Om jag skriver plus är lika med så kommer den att ta det tidigare innehållet i lådan och lägga på det jag vill nu. då. Till exempel tryck R för att starta om. Så det där får bli mitt ny, min nya text. Vi tar och sparar det där. För vi glömmer av det så den texten får ju inte på långa vägar plats i våran textruta här så om vi tar och tittar på hur textrutan ser ut. Textrutan är ju sådär stor. Jag vill göra den avsevärt större. Eh, dra till med 500 på höjden, ja det borde funka. Så nu behöver vi skriva lite kod för att hantera de här scenerna. F tryck R för att starta om helt enkelt, står det ju där. Så hur behöver vi göra det då för att hantera den här omstarten? Allt som har med scener att göra i Unity ligger i ett paket som heter Scene Manager och eh, vi importerar unityeditor.scenemanagement. management. är det paketet som hanterar allting som har med scener att göra. Så jag tänker mig att när man väl har dött då kommer vi till eh, Set Win Text här nere. Då vill jag att eh, där ska vi kunna starta om scenen. Så hur ser vi till att lyssna efter det där? För det blir ju att man ska trycka på R för att starta om. Vi tar i våran update-funktion, här har vi ju redan en som hanterar det här med att avsluta spel. På ungefär samma sätt så ska vi lyssna efter knappen som då heter R för att restarta. Så vi säger att om om vi får reda på bokstaven R på tangentbordet, det vill säga if get key getKeyDown och det som man trycker på är keycode.r, i sådana fall vill vi ju starta ombana. Så hur gör vi då för att starta om bana? Ja, Vi hade ju en komponent som hette Scene manager. Så vi kan väl kika efter vad man kan göra med den här Scene managern Vi skriver scene manager. Det ska dyka upp. Kan jag stava? Jajamensan! Unity editor heter det inte. Unity Engine är ju den vi ska ha tag i. Unity Engine Scene management är den vi ska ha. Så där stavar jag fel. Det ska vara Unity Engine Scene management. Nu ska vi se om vi får det till bättre. Scene manager. Jajamensan, här har vi det. Okej, vad kan då Scene manager hjälpa till med? Vi tittar på dokumentationen. Scene manager. scene manager kan massvis med saker, bland annat så kan den Load Scene. Det var ju precis det vi ville göra. Load Scene, hur funkar då Load Scene? Ja, den vill ha ett Scene-index. Det låter jobbigt. Det finns en annan som säger scene name. Ja, Namnet på scenen vet jag ju faktiskt så jag skulle kunna säga helt enkelt Load scene och namnet på scenen som jag vill ladda in. Det där låter strålande. Vi återvänder till Unity och säger till scene manager att ladda in en scen och den scenen som vi vill ladda in det är ju den scenen som vi för tillfället spelar. Och vad heter då den scenen? Vi hoppar tillbaka till Unity. Ser att scenen jag håller på med just nu heter Roll a Ball. För att inte stava fel så markerar jag namnet, kopierar det, hoppar tillbaka till Visual Studio och klistrar in det. Jag är en av de bästa felstavarna som jag känner till. Så om vi nu trycker på R så kan vi då ladda om scenen. Eller vi laddar en scen som heter Roll Ball. Vi ser hur det där fungerar. Vi återvänder till Unity. Starta spelet. Tiden snurrar på, allting är bra. Men nu trycker jag på bokstaven R. Jajamensan, allt startar om. Vi ser tiden som håller på att räkna uppe till höger i bilden där. 8 sekunder, 9 sekunder, 10 sekunder och trycker på bokstaven R. Och spelet startar om. Strålande! Vi har då lyckats att hantera lite grann med en scen. Så på samma sätt gör vi faktiskt med andra scener också. Det är Scene management som vi pratar med och vi kan säga till Scene managern att till exempel ladda in scener. Det finns mycket annat vi kan göra med Scene Manager också. Men nu kommer vi fram till del nummer två som jag vill göra. Jag vill ha en tack-scen också. Hur gör vi då detta? Vi börjar att hoppa till Unity. Jag har ju min vanliga scen här nere och det jag vill göra är att skapa mig en ny scen. Så det gör vi genom att säga File, New scene. Vad är det för scen vi vill ha? Ja, en vanlig scen, den som jag har just nu. Kan spara vår gamla scen och vi får upp ett nytt blankt papper. Det här nya blanka pappret är vår scen. Jag vill lägga till en träbakgrund, samma bakgrund som vi har i spelet. Den vill jag ha även här. Så hur fixar vi det? Man kan göra det på många sätt. Vi tar det lättaste sättet. Vi lägger till ett nytt 3D-plan. Och så lägger vi en bild på det här 3D-planet. Bilden som vi lägger, vi tar och lägger den här vanliga golvet som vi har där så vi får en liten tjusig sån där. Kameran, den behöver vi ju sikta om för att det här ska funka. Men vi kan väl ta och spara scenen till att börja med. Så ctrl-s för att spara scenen och vi hoppar in i scener, kallar den här för exempelvis tack-scen. Taxen kallar vi den där scenen. och trycker. Vi har redan en scen som heter Rolleball. Nu gör vi en ny scen som vi kallar för så Vi sparar våran taxen. Är det inte behörigheter? Jo, det är jag helt säker på att jag har. Ah. Plötsligt fick jag behörigheter. Så, här har vi en kamera som filmar scenen fast den filmar lite dåligt. Jag tar och byter min kamera från en perspektivkamera till en ortografisk kamera för då filmar den rakt ifrån så att säga. Om vi nu tar och tittar på hur våran scen ser ut så ser vi hur våran kamera filmar. Det här ytan som är grå, de här gråade sträckorna vi har här, det är helt sonika var kameran är. Jag behöver ta mitt plan, vinkla det och sätta det så att det fyller upp kamerarutan där. Så vi tar väl planet, vi kan döpa om planet till bakgrund till att börja med. Det första jag vill göra är att rotera det där. Jag börjar med att resetta den förresten. Jag vill rotera. Planet. Vilken axel roterar vi runt? sann runt den röda axeln. Så vinklar vi upp planet så att kameran som vi har där, kameran ser planet från rätt håll så att säga. Vi vinklar den lite till, minus 90 grader borde stämma, då får vi den på rätt ställe där. Sen behöver vi flytta den här lite grann för att det i vår game view ska bli riktigt. Vi tar och flyttar upp den en aning. så där. Vi behöver även skala den lite grann. Så vi tar väl och drar i våra skalverktyg. Vi kan väl skala den i alla led till att börja med. Något sånt där. Så här uppe så tog vi först och roterade den. Och sen så använder vi skalverktygen för att skala upp den en aning. Så nu täcker den hela ytan här strålande. Nu behöver vi skicka ut lite text på den här lite sån här textmesh pro text så vi tar väl och lägger till det där lägger till ui och textmesh pro komponenten. Vi behöver ha någon form utav header längst upp. Ska jag sluta skrika. Vi lägger till en tack header. Och sedan så kan vi duplicera den där sen och lägga till tacktexten. Men hur ser det här nu ut? Jag vill titta på hela min canvas. och markera canvasen, trycker på F och här ser jag nu hur hela min canvas ser ut. Vi har ju en bakgrund också. Okej, tackheaden. Den här headen ska vara placerad längst upp. Så där. Kan flytta ner den en liten aning och eh, jag kan då byta typsnitt och så vidare på den här. Låt oss säga att vi vill ta våran eh, Luckiest Guy-font på den här. Jättefint. Vi vill öka sizen på allt möjligt här. Låt oss säga att vi tar en 600 bred och eh, 100 hög så det blir en lite större. Vi kan ta och centrera den här textklumpen också och istället för new text så skriver vi in eh, mitt tack tal exempelvis. Storleken där den får vara lite större. 80 så 90 kan vi ha. Hur mycket får vi plats med? Så där jättebra. Vi tar och lägger till en duplicering av den här och vi behöver ha in en själva tacktexten. I taktexten kan man ju skriva allt möjligt som har med spelet att göra såklart. Jag har förberett en liten snutt här så vi tar väl och klistrar in den texten. sen behöver vi dra ner en aning. Sådär. Och så får vi öka bredden på den där till kanske 1000 pixlar bred och då kan vi öka höjden på den också till eh, 600 pixlar och eh, får upp en liten ruta här om hur stor den är. Jag tycker 1000 pixlar var lite för lite. Mycket handlar ju såklart om att sitta och pillra och trixa på de här grejerna tills dess att det ser ut ungefär som vi hade tänkt oss. Men eh, något sånt där kanske. Så! Det, Fick jag lite random texttal där också. Så där, så nu har vi gjort en scen som innehåller någonting. Jag vill nu se till att man ska kunna hoppa till den här scenen. Jag kallade scenen för Tack-scen. Så vi hoppar tillbaka till min vanliga scen genom att ladda in Rolleball-scenen. I Rolleball-scenen så har jag ett skript och mitt skript säger helt enkelt det att eh, om jag trycker på R så ska jag starta om spelet. Jag vill göra en kopia av den här raden för att inte behöva skriva så mycket. Och eh, det som ska vara att om jag trycker på T så ska jag ta mig till scenen som är kallad för Tack-scen. Så, får lägga till den där texten i våran eh, låda här nere också så att man vet om att man kan trycka på T för att Tryck på T för eh, tacktalet exempelvis. Så nu vet vi det att om man trycker på T så kommer man till tacktalet och eh, här ser vi att om man trycker på bokstaven T så laddar vi in en scen som heter tackscen. Strålande! Hur ska vi då ta oss därifrån? Nu är vi på våran eh, vi tar och hoppar till våran eh, taxen och eh, på något sätt så vill jag ju att man ska kunna hoppa tillbaka här så i våran taxen, Vi kan väl lägga. Vi behöver ett skript som gör precis det där. Vi kan väl lägga skriptet nästan var som helst eh, på bakgrunden exempelvis. Det spelar ju ingen roll direkt vad vi lägger skriptet, men vi gör en eh, ett skript som vi kallar för eh, ja, vad ska vi ta? tillbaka. På den här skript. Skriptet heter det. det var ett tråkigt namn på ett skript om du frågar mig. Eh, vi kan döpa den till någonting bättre men eh, jag tror exemplet går fram som det gör. Vi öppnar i alla fall vårat skript som vi har precis gjort och vad vill vi då ska hända här? Jo, om man trycker på om man trycker på escape säger vi så ska man hoppa tillbaka. Så hur gör vi då det då? I update-funktionen säger vi if i vanlig ordning input.getkeydown och ny knappen som man trycker på är keycode. keycode. Escape den kan man skriva på lite olika, sak, olika sätt men vi säger så där i alla fall. Om vi trycker på Escape-knappen då vill vi ladda in en annan scen. Som vi kommer ihåg nu för att kunna använda oss utav scener så behöver vi lägga till stödet för den så vi säger Using Unity management. och det som vi vill göra när man trycker på Escape är helt enkelt scene-manager.load-scene och scenen som vi vill ladda in var våran vanliga som heter roll ball Det sparar det där och tänker efter lite grann vad vi har gjort. Vi har gjort ett skript som ber mig att om jag trycker på en knapp så ska jag hoppa till den här scenen, en annan scen som jag ska hoppa till. Och när jag trycker på escape-knappen så hoppar jag tillbaka till spelet och spelet startar om. Vi tar och prövar det där tycker jag. Så med rätt scenval, det vill säga Rolleball-scenen vald, så trycker vi på play-knappen. Jag kan här trycka på bokstaven R för att starta om. Och om jag tar och samlar upp allihopa. Samla, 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 samla. Där! Tryck R för att starta om, tryck T för takttalet, Jag vill snygga till den där utskriften. Jag klarar inte av den. Det är en sak till vi behöver. I mitt skript för Player Controllern. Vi har ju tre rader text som skrivs ut här. Vi behöver säga att det ska vara en ny rad. 'Backslash n är eh, nyradstecknet. Så vi lägger till 'backslash n så vi får de här grejerna att dyka upp på en egen rad. Nu kan vi köra spelet. Springer runt, plockar upp, plockar upp, plockar upp. Bara några kvar. Par kvar och där! Tryck R för att starta om, tryck T för takttalet. Nu ska vi testa våra takttal. Jag fick ett error. Sen tackscen could not be loaded. Det här är intressant. Det står att tackscenen kunde inte vara, bli laddad eftersom den inte är tillagd i Build settings. helt sant. Det vi behöver göra är att lägga till vår taxscen till Unity. Så vi hoppar till Build settings. I Build så finns det då bara en scen just nu som är tillagd. Det jag behöver göra är att lägga till min taxscen också. Jag kan inte hoppa mellan scener om inte alla scenerna är tillagda. Så jag öppnar taxscenen även den. Och sedan går jag till Build Settings. Add Open Scenes. Och som vi ser när jag trycker på Add Open Scene då ramlade tack-scenen även den in i bilden. Nu är båda mina scener ilagda i bilden. Så nu kan vi hoppa tillbaka till Rollerball-spelet och eh, testa det här. Skulle ha minskat utskriften lite grann på det här att vi vann men det glömde jag av. Det börjar snart bli långfilm i alla fall. Så där, plockar upp, plockar upp, plockar upp och nu är det en kvar. Jag är Jajamensan, vi trycker på T. Och kommer till eh, takttalet. Och eh, för att komma härifrån så kan vi trycka på escape knappen. Och jag är jajamensan, vi kommer tillbaka till spelet som startar om. Nu skulle vi kunna fortsätta lite grann med våran tackscen som ser ut på det här sättet. Kanske vill vi exempelvis dra in våran eh, Prefab. Vi hade ju en prefab som var våran eh, våran eh, grej som snurrar här, våran pickup. Vi skulle kunna dra in våran pickup och visa upp pick-upen. Vi skulle kunna lägga på rotator skriptet på våran pickup och så vidare. Så naturligtvis så kan vi bygga ut även såna här scener med lite roliga saker. Men så här gör vi i alla fall på det stora hela för att hoppa mellan olika scener i Unity eller starta om levlar för den delen. Tack för mig!